Alright! Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Rondvilan. Som vanligt har ni med er Ali Faraj. Vi har med oss Filip Darsen. Idag är det ett särskilt, speciellt avsnitt för att vi har faktiskt vår första gäst. Det är ingen mindre än obesegrade, färsk från sin, sitt avslut i Abu Dhabi. Ali Yazbek. Ali Yazbek mm. Välkommen till studion! Varmt välkommen! Jag tänker, vi har hört din hisspitch om honom förra veckan. Mm. Kan vi få höra din hisspitch, vem är Ali Asbik? Vem är Ali Asbik är? Uh, just... Uh, ja. Ja. Jag vill väl en grabb från Segevång, inte långt härifrån. Uh, vem jag ser mig själv som, bara vanlig grabb. Uh, till vad jag vill att kampsportsvärlden ska se mig som, är uh, som uh, killen som ska komma och ta över Sverige. Alltså reppa Sverige i världen. Och Libanon måste jag ju repa nu när jag är Som the next big thing hoppas jag. Det är vad jag försöker bli. The next big thing i MMA. Yeah. Vi ska gräva lite djupare i det. Och uh, vi kommer komma till lite mer, vi vill gärna höra lite om din resa, hur det var att tävla i Abu Dhabi jämfört med Sverige till exempel. Och uh, hur det ser ut där. För du var ändå borta några dagar, eller hur? Mm. Yes, Ja, men vi, vi kommer till det. Och så uh, kör vi

Mm, det, ja, det är en vecka och en dag alltså. Jag åkte på måndagen. Mm. Hur kommer det sig att ni åkte ut så tidigt? Eller du åkte ut? Tidigt? Ja, jag åkte ju först själv. Jag kom på onsdag Jag åkte på måndag för vi skulle ha... Eh, på tisdagen så var det ju presskonferens och foton och all sån här mediaobligationer man skulle ha och göra. Först så var jag fan att alltså, jag inte åka så tidigt. Men när jag väl var där så, alltså jag var ju skitglad att jag fick åka så tidigt. Det var, det var guldig där. Jag fick verkligen landa. Jag fick känna eh, miljön, fast jag 99 procent av tiden bara var på hotellet. Men jag fick i alla fall träna och komma igång med viktnedgången ordentligt där. Så det var riktigt bra. Mm. Jag tänker man har ju sett otaliga presskonferenser på UFC och så vet vilka mm. journalister det är som är där och så. Men var det någon du kände igen eller var det liksom mest ifrån Mellanöstern-journalister? Ja, det var det. Eh, ja, alltså, det var en väldigt udda presskonferens. Vi skulle gå dit, mm. eh, men det var typ bara de som var main och co-main event som var uppe på stenen och blev frågade frågor. Så vi bara satt där bredvid och bara kollade på dem. Mm. <laughs> vad kallade de dem Vad fan var det löna? Mm. <laughs> men eh, så var det i alla fall. Mm. Var det var, det mycket, var ingen jag kände. Äh, men var det mycket hype och så? var det liksom jag menar, Gjorde de ett bra jobb, co-main och main och sälj in kortet tyckte du? Så, eh. Alltså det känns mest som om det vore promotern som snackar. Alltså de snackade typ inte, de blev frågade en, två frågor och sen någon snubbe bara ska knocka Och Jag bara ajt wow, tack för infon. det var ingenting speciellt. Så Nej, jag tror inte de hade sålt in det så bra. Men det märkte man alltså de bryr sig inte om att sälja in det. De bryr sig inte om pengar. Det är typ så, jag vill se folk slåss, någon miljardär där jag vill se folk slåss. Så han bara blåser upp en gala. så och så är inträdet in på alla galor gratis så de tjänar inga pengar. Ja, ja, det är helt gratis. Mm -hmm. Och det är typ så, 100, det är 100 personer med i publiken. Det är typ mest media Nej. och brassar som springer runt och organiserar. Ja. Ja. Så sjukt. Ja. Men hur, alltså, så det är en stor skillnad jämfört med i Sverige? För att i Sverige ja. så är nå biljettintäkter en stor del av det för att få det att gå runt. Men i Sverige så är det ingen shake liksom, eller någon prins ja. som anordnar organisationen. Men om du jämför, så förutom det du beskriver nu, vad är stora skillnader? Så när du kommer dit, vad, kan du uppleva? Alltså, vad upplevde du för skillnader jämfört med svenska galorna? För då har ändå, du ändå fajtats på FCR, Superior, Battle of Botnia. Det är liksom de stora galorna. Alltså klasskillnad. Alltså pengar. Pengar. Alltså det pengar på en helt annan nivå där eh, Bara ba något så enkelt som att, alltså maten du får. Det är frukostbuffé, lunchbuffé, middagsbuffé. Och du bara går dit och du bara, ja men jag vill ha kyckling utan salt, utan någonting. Bara kyckling de hämtar. Ja men jag vill ha low fat yoghurt. De hämtar, alltså de fixar allting du vill. Ja men jag blir kär till affären, de kör där dit. Alltså, allting är... Det, du känner dig som en jävla kung alltså. Inte för, för... i Sverige är de faktiskt väldigt, väldigt bra. Alltså på promotersen och alla som tar hand om dig när du kommer dit och så. Men de har bara... Alltså det finns inte möjlighet att göra det de gör där. Du, du bor på fyrstjärnigt hotell. All, allting är perfekt. Alltså. Det, det är de bästa förutsättningarna för att ha en riktigt bra fight week. Mm. Alltså man kan säga att en svensk gala som har gjort det, det hade varit, hade varit gott i det ekonomiskt. Nej, så det, att, går att, inte. det går inte. Det blir en helt annan Men det måste också kännas väldigt internationellt att få åka dit och känna sig som att, för det var den första gången du var på internationell mark och gick mm. en uh, proffsmatch i alla fall. Yeah. Uh, hur var den känslan? Var liksom att åka, du har ju sagt att du har rest tidigare, men att resa med det syftet, att faktiskt gå en match. Jag, jag hade ju en annan bild av det först. Jag bara, ah, fan jag kommer gå ut och jag kommer gå så ofta jag ska gå till köpsen, mm. jag ska gå och vara turist. När jag kom dit det var bara jobb. Alltså det var som en mm. riktigt jävla jobbresa. Det, jag bara gick dit och tränade två gånger på dag. Sprang lite på morgonen, körde mitt på kvällen varje dag bara för att komma ner i vikt. Alltså det var, man kan komma in i ett helt annat fokus. Eh, eh, Allting blir mycket mer så okej okay, nu är det work, work time. Så det var en riktig skön känsla att ha i alla fall. Mm. Så det var, du, du kommer dit på måndag, galan är på lördag? Nej, på söndag. Nej. På söndag till och med, just det. Ja. Och hur, alltså alla de dagarna var basically då du vaknar, tränar, mm. alltså som en vanlig träningsvecka i stort sett? Ja, alltså det är mycket kortare. Jag går upp, jag springer i typ så en halvtimme. Och sen så går jag, jag börjar, jag börjar på morgonen, jag går upp, jag äter lite frukost, jag går, Springer, kommer tillbaka, äter lite lunch, går och vilar, går och tränar mitts. Så jag lärde känna någon fransman där, för Kira kommer ju inte förrän på onsdag kväll, så jag hann inte träna förrän på torsdag. Så jag lärde känna en kille där som också väntade på sina tränare. Så jag han bara körde mitts på kvällen, så vi bara satt åt och bara vila i rummet. Alltså, det var så första gången jag skulle gå ner till 61, så det var något. Det var ju lite stress hela tiden kring det, men det löste ju sig skitbra. Så tack Lina, måste mm. jag säga. Innan. Mm. Lina Landsberg har hjälpt mig så mycket in för denna weightcuten. Jag, jag missade vikten sist och då tävlade jag ändå i 63 mm. och vägde in på 63,6 och nu, inga problem och jag kom ner till 61,6 med byxor på. Så 61, mm. jag hade lätt klart 61,2 om det hade varit någon titelmatch. Sånt är alltid intressant just, men alltså bara en fråga, vad vägde du en vecka tidigare? Du... En vecka tidigare. Vägde... Så jag tänker när, eller när du är avresa. När du ja, vill, så då vägde och... jag 70 typ. Det är så pass ja. ja och, mm. Nej, 69 tror jag. Och fem veckor innan ma matchen så vägde jag 74. Så mm. jag gick ner från 74 till 61 på fem veckor. Men mm. alltså, vad jag har förstått det som så är det inte ens något sjukt. För jag har hört folk som har gått ner från 76 ja. till 61 på tre veckor. Mm. Och jag bara, alltså, hur fan kan folk göra detta? Alltså. Ja. Men jag tänker, vi har ju lyssnat som inte heller kan själva ha gjort några drastiska viktnedgångar och tävlat själva. Kan du bara beskriva, hur känns det i kroppen, i sinnet, i hjärnan när man går ner 8-9 ja, kilo på en, vecka. på en vecka? Alltså det är döden. Jag kan inte säga något mm. annat än döden. Det är ju, du måste ha disciplin som inget annat. Alltså det, för mig är det enkelt att gå och träna två, tre gånger per dag. Det är inga problem. Det är, det är inte det enklaste, men det, det går att lösa. Det är inte så, oh, wow. Men att uh, gå ner på en vecka, den vikten och bara, alltså du har en buffé varje dag med typ tio mm. olika maträtter av allt det godaste från hela världen. Och du sitter och äter din fattiga, torra kyckling utan salt. Och de har inte typ så, paprikakryddor, ingenting. Du bara äter en helt torr, kokt kyckling. Och så, ja. alltså det är bara disciplin som inget annat och din kropp bara skriker efter att den vill äta hela tiden. Du kan inte tänka på någonting annat än mat. Mm. Uh, och sen så när det väl kommer till en hard cut som man säger på torsdag kväll, alltså det är ju bara, jag sover ju noll, alltså bokstavligen noll, mm. minuter mellan, från torsdagen, eller nej, då var det ju nu, fredag till lördag morgon. Mm. Du sover inte en blund, du bara sitter och väntar på att klockan ska bli typ halv sju och bara, när ska jag väcka Akira? Så vi kan gå upp och banta det mm. sista halva kilot och du går till vågen varannan minut. Har jag gått ner 100 gram än? Mm. Och du bara sitter och tänker på det. Du kollar dig själv i spegeln och du bara, ser alltså, jag bara fucking skinn och ben. Mm. Alltså du, man blir helt fucked alltså. Men känner man trötthet eller det gör man inte? Det Nej, alltså det, det, jo. Jag blev ju trött då efter att vi blev klara på kvällen. Men vi sparade ett kilo efter. Men då, det finns ingenting. Det är mer än trötthet. Det är döendes. Mm. Alltså, det, det, det är verkligen döndes Det ligger och efter jag hade kattat, det var nere på 62,6 Jag bara låg i, jag kunde inte röra mig alls. Jag bara ligger i badrumsgolvet. Du, du bara vill ha något, något kallt. Något kallt. Alltså du, du får inte, jag får inte gå ut från toaletten. Jag sitter i badkaret, Eller i badrummet och det är skit, vi har haft skitvarmt vatten. Och jag vill bara gå ut och lägga mig. bara bara i, sovrummet. Av det, liksom. ja. mm. bara i sovrummet. Jag vill bara ut i sovrummet. Han bara nej, du får inte gå ut i sovrummet. Du måste sitta i mm. badkaret. Eller ja, i badrummet hela tiden. Ja, så det, det är starkt alltså. Det är... Mm. Förlåt. Nej. Var det... Nej, nej, det var bara att säga att det är ett helvete. Ja. Jag, jag, jag tänker också på, du, alltså en, gång, en gång i tiden tränade du med Martin Svensson mm. och Martin var ändå känd i Sverige för att vara en av de som klippte väldigt mycket vikt. Mm. Var du, såg du någonsin när han klippte vikt och är det någonting som du har med dig? Alltså, det är grejen är med Mar jag, jag minns inte hur Martin kattade mm. faktiskt, men när jag har pratat med han, grejen med Svensson är att han är lång och han är han, han är väldigt lång och han har breda axlar, men han är inte thick. Mm. Alltså, han är så... Smal ram? Ja, smal. Han kattade inte så mycket som folk trodde att han gjorde. Han kattade lika mycket som alla andra. Han, han gick runt på 76 och tävlade i 66. Mm. Och sen så bantade han ner från... Alltså, så med andra ord så bantade jag nu mer än vad han gjorde. Mm. Så han var inte så stor som folk trodde. Det var bara att han var så fucking lång. Han, han var, hade inga stora ben. Yeah. Han var rätt så pinniga. Yeah. Men eh, han missade vikten en gång också. Det blev när han skulle möta Niklas Bäckström. Mm. Och Det blev den största grejen någonsin. Yeah. Eh, men eh, ja, han hade inte heller så jättemycket kunskap om vad han gjorde vid den tiden. Ja, det har ju utvecklats en hel del. Yeah. Det ser ju väldigt annorlunda ut. Förutsättningarna är helt annorlunda. Mm. Men sen, så du, du, du vägde in alltså på lördag morgon. Yeah. Så då hade du lite över dygn att återhämta dig. Mm. Yeah. Och sen när det står där på vågen sen, fick du, hade du någon face-off med motståndaren? Nej, Ingen eh, sån invägning? han missade ju vikten. Jag hörde det mm. ja. Var det mycket? Nej, det var ett kilo han missade. Han, han, det är rätt ett, mycket. Ja, han var, hade 1,1 kilo. Mm. Så då över ett ett kilo så måste man ge bort 40% av sin purse. Och han hade sånt långt, krylligt hår. Yeah. Så han går upp och klipper sig för att komma under ett kilo. Så han bara vill ge bort 25% av sin purse. Ah, så det var pengarna? <laughs> yes, <laughs> så han kom på håret för pengarna. Så jag fick bara 25% av hans purse. Men, jag kan säga såhär, 25% av hans purse är mer än vad jag någonsin har fått i Sverige. Det är det som är så fucked av, av hans förlorande, alltså utan win-bonus. Yeah. Alltså hans grund, show up. Ja, ja. Hans 25% är det mer än vad jag har fått någonsin i Sverige yeah. på alla tävlingar jag har tävlat. Ja, men det, alltså, det är ju också nice. Yeah. Men sen också, jag tror inte det är någon som hade klandrat dig för att du hade sagt, ja, men vet du vad? Lös vikten eller så fightas vänta. inte. Och ja. för att det har man sett nu, det börjar bli mer av en grej i UFC. Ja. Att om folk missar vikten så kommer folk alltså, dra en gräns där och säga Nej, men antingen löser du vikten eller så fightas vi inte. Ja. Men men det vi du... fuckade lite för han, invägningen var mellan 8 och 10. Mm. Så han kom i typ så halv 9. Han bara ja, men jag vill väga in och sånt. Sen jag ser till när till han får inte väga in förrän klockan 10. Han måste vara uttorkad hela vägen till klockan 10. Mm. Och sen grejen, alltså jag visste att det var så mycket bättre. Mm. Alltså han kunde ha kommit in på 66 och jag kunde ha kommit in på 61. Jag var bara så självsäker på att jag kommer piska denna snubben. Mm. Så det, det var aldrig, Det vet sådana faktor. Plus, om jag inte tar matchen, jag får inte betalt. Jag, jag tror inte de det. går med i sådana här som i UFC. Det, det är, <laughs> de skiter i det. Vill du ta matchen mm. får du inte pengar. Mm. Det hände någon snubbe där, någon bara de ville att han skulle gå upp typ, mot en snubbe som var två viktklasser över. Och han bara, nej fan jag tävlar 77 och bara, nej du ska tävla 93. Han bara, nej, men då får du inte betalt. Mm, nej. Så. Ja, men jag, men jag tänker också det, en själv kan ju bli liksom svimfärd om man inte äter på fyra timmar. Så alltså, hur blir du en människa igen efter att man verkligen, in? Vad gör man rent konkret för att liksom komma tillbaka? Jag dricker riktigt fucking mycket vätskeersättning. Alltså, mm. Det är prio. Det är prio. Mm. Du har ont i din mage hela... Alltså, jag, jag ska inte säga, jag gjorde inte detta bra. Återhämtningen var inte 100% den här gången. Jag bara maxade. Eh, men man måste dricka mycket vatten, äta mycket ris, pasta. Mm. Eh, men man får ju ta lite tid. Det finns ju typ så. Du börjar med vatten första timmen. Sen går du på lite blåbär, lite smått. Sen så kan du äta lite gröt. Eh, bara något enkelt, kolhydrater. Sen så går du kanske fyra, två, nej, tre timmar efter. Då börjar du äta riktig mat. Alltså ris och kyckling. Och ris och fisk Grejer man har ätit innan i sin camp och sen så är det bara att äta hela jävla dagen. Du mm. bara sitter och äter hela dagen. Ja. Om man hör att du har en vetskap om det, tror jag att många fighters fortfarande är som det var, kanske tio år sedan, att man inte har så bra koll på vad man ska ett, göra? Ett tusen procent. Det var jag i min mm. jag, jag tänkte att ja, jag, jag har ju bantat innan två kilo på två timmar mm. och så nu ska jag banta tre och ett halvt kilo på tre och en halv timme. Mm. Mm. Det låter ju logiskt. Just ja. <laughs> <laughs> det, det var bara en sån linjär kurva. <laughs> <Exakt>. <laughs> Men det ja. funkar inte det så. Det gick inte dig? Nej, ja. så du, jag är absolut säker. Ja. Jag hörde det där, de bara, ja, många egyptier här, de tar tram innan så de inte behöver äta. Och så går de in och bastar. Okej, så att de också okay. ja. Ja. ja, så folk har ju sina knep. Ja. Ja. Shit alltså. Ja. Ja. Så du, du väger in, du löser vikten, du återhämtar dig och nu är det dags för fight. Mm. Så som vi sa innan, du har ju varit på alla stora organi organisationerna i Sverige. Mm. En sak som jag kan uppskatta med organisationerna det är att de anstränger sig lite i walk-ins. Mm. Alltså när man går in till buren. Yeah. Eh, jag är nyfiken, v upplevde du någon särskild känsla när, när du gick in till buren? För att det är ju rätt så maffigt. De har mm, alltså enorma jumbotroner, mm. stora skärmar, de har liksom, alltså, klipp på dig när du skuggboxas. Det blev en fet entrance. Hur alltså, upp, en upplevde du det? Det var grej som hände. 40 yeah. minuter innan jag skulle gå ut. Innan jag skulle gå ut kom en promotor till mig han bara, jag inte din låt. Va? Vad hade du för låt? Vill du säga? <laughs> ja, jag kan, jag kan sätta på den. Yeah. Jag, ska hitta den. Alltså, det, det, jag, jag är ju sån. Jag gillar ju lugn musik. Yeah, ja, just det. Du kom ut till en gång. Eller tänker jag fel? Time. Du hade Ryan ja. Garcia, eller den han gick in till, så på någon post på Instagram inför Men det kan inte är den, when my Windows, heter det. Mow Men det, det fall, uh, du får någonting. När du yeah, inför, började, inför, inför Superior Challenge hade du den i alla fall som... Ja, yeah, Tomorrow du. hade jag på Superior uh. Challenge. Mm. Just det, yeah, Tomorrow mm. var det, ja. Yeah, den så, var rätt fet. Ja, jag, blir, yeah. det, jag, inte, jag så, uh, det, Alltså det är lite så liemannen-vibes yeah. till dina entrances. Oh, ja, på jag vill så du, du, du hittar en låt yeah, yeah. som de inte... Alan Watts? Ja. Mm. Yeah. Kan man höra det här? Ja, ja. Det, det, det kommer inget dropp eller nåt sånt? Alltså, dropet, ja, vi kan lyssna på den. Men, mm. but, om du drar fram till droppet, så... jag fattar inte vad det är de inte gillar. Det är ingen, alltså det är ingen ja. så sjukt dropp. Okej, okay, det är bara sa lugn rakt ja. igenom. Alltså en, en, en miljardärtjej kommer ju bara tröttna direkt ja. Han ja. pallar inte. Han, bara... han vill inte ha det. Han vill ha liksom, fest. Ja, han vill ja. ha fest. Så de bara, nej, vi bygger inte den låten. Så jag bara, kira, vad ska vi ha? Ja. Så jag bara, den där du hade någon gång, We Come one Det är sån disco. Välkommen bara, till Malmö. Ja, ja. alltså ja, jag bara, vad ska, ska jag sätta Hilma upp? Alltså, ja. Vad är det ni vill ha? Ja. Man bara, nej. Han bara, du kommer inte få tävla här nästa gång. Och jag va? Bara, va? Och du vet, Och de araberna så onödigt. Flipp, och de flippar. Men jag fattar inte. är full stress. Med, jag ska slå så ja, fucking 30 ja. mm. minuter. Så jag bara, han bara, jag vill ha något arabiskt. Så sätter jag på en analubnani. Ja, yeah, det var fett. Det var riktigt fett. Så, så jag bara, okay, den där. Så han bara, mycket bra, mycket bra. <laughs> de vill ändå så, ha den här arabiska... Yeah, alltså om de kan få välja. Ja, yeah, han har vi har hämtat till det här libanesiska fans och såd, mm. Så Så kan du inte ha det. Men vänta, är det libanesiska fans som är Alltså libaneser eller är det som i... När VM var i Qatar och så var det så att tyska, tyska fansen fans, var ja. indier, engelska <laughs> fansen var indier, eller var det här libaneser? Libanese. <laughs> nej, det var libaneser. Jag <laughs> visste libanese. inte <laughs> vad det var, att det var det nej, ja. Uh, yeah. För de har ju de resurserna. De, de kan ja. beställa in människor. Ja, hundra ja. procent. Var det så på riktigt? Som ja, bror, det ja, var de så bisarrt. Alltså, bara sidospår. Mm. Du vet, de, de gör ju så hype inför VM. Yeah. Och så ser jag så såhär, oh, England! Eller så, du vet, så, så är det massa flaggor. Man tänker ja ah, okej, okay, det bor ändå mycket pakistanier i, i, alltså, så, i England och sånt. Ja. Så man så, Germany! Och så säger man bara... Jag, nej, mm. så, så många bor inte i Tyskland. Du vet så. Och så var det så, typ Spain Jag bara, aj, aj Det här är typ de som har byggt arenan. De som har byggt arenan fick flaggor. Men det var de som det var de sjuka, de fick lite Bro. pengar för det. Typ. Yeah, so de sjuka, de hade inte ens biljetter till matcherna, de bara yeah. fick utanför, Typ så Är det sant? Ja. Det är så en sjuk makt att ha som han som kom fram till deras, men har den. Yeah. Där. Yeah. Mm. Men, <laughs> men, så du tog en när du blev nani, och sen så du fick, då fick du komma ut i den? Ja, så jag fick komma ut. Men alltså, yeah. för mig, du vet, så, det kan vara fucking el, så som det var där. Det kan vara helt tyst. Jag bryr yeah. mig inte. Alltså, det är någonting jag har som... Jag bryr mig inte alls vad jag slåss. Mm. Eller vem, vem som är så kollar. Entrance är inte heller så viktig för dig? Det, det är inte, inte så viktigt, inte mm. alls. Okay. Det, jag har verkligen mm. inte, Jobbar verkligen på att få bort alla sådana här associationer med.. Mm. Var, oh, typ nu denna gången, Akira går inte bakom mig. Han, så han börjar springa, till bara är det lugnt att jag inte.. Jag måste gå där borta, de låter mig.. Bara, alltså det är lugnt, det är lugnt. Mm. Nu när, när jag står där bakom scenen, då, då, då har bara allting släppt. Alltså, mm. det är bara, det är fucking go. Alltså, vad är det som skillnad om det är fem, fem mil till arenan eller om det är tre meter? Jag kommer mm. ändå gå slås. slåss. Jag har redan mm. gått in i det modet. Mm. Yeah. Så det, du, du kommer in i arenan, det är liksom whatever. Du fokuserar, du har buren framför mm. dig. Du kommer in i buren, du står framför din motståndare, mm. domaren håller på att liksom checka sina handskar och mm. allt det här. Vad tänker du då? Du fuck, står där. Fuck vad att snubben mannen. Han var rätt fick alltså. Han var rätt oh my god. Det var mer en tram han tog till Ja, hundra procent. Alltså, <laughs> han var helt, helt sprängd. <laughs> ja. Jag bara ser han kom in. Han har de så Han har de bodybuilding tricepsen. Du vet, de. Ja. Alltså, jag bara, vem, vem är detta här? Granatkastarna. Ja, för jag hade sett han utan tröja innan. Så när han kom in, för du vet han går runt där bakom, han ser liten ut. Han säger till mig, han är ändå liten och han tar, ska ta S och sånt mm. i handskar. Alltså storleken i handskarna. han är liten. <laughs> ja, <laughs> ja så det är vad jag tänker, vad fan. Säger jag? Bara, okej nu måste jag börja öga han lite. <laughs> Men ja, det är vad jag tänkte när jag såg han. Mm. Ja. Sen det måste det vara speciellt in. Alltså, så fort det är kampsport och man vet att det är så himla många som har, eventar, illegala preparat ja. Alltså går det någon sån, alltså, funderar mycket på det? Bara att när man åker på sådana organisationer så kommer man ju möta, så såklart, icke-rena fighters i vissa. Ja. Eller är det inget du... Eh, det beror på. Alltså nej, inte direkt juicet. Det beror på om hans mm. kille väl är hög och jag mm. tror han är juicad då. Ja. Då börjar jag tänka. Men är han bara juicad och hans skiller inte är på min skill, mm. då bryr jag mig inte. Ja. Eh, för efter matchen, hans träningskamrat som var Hans pappa i juicet, alltså, ju, han har lärt han här hur man juicar. Mm -hmm. Börjar komma till mig, I wanna fight you, I wanna fight you och sånt. Han så ja. så softar lite, man slogs för en minut sen. Ja, ja. Ja, um, ja. Det, det ja. ja. Det var ingen testning va? Ingen. <laughs> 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 Nej. Folk kommer till mig, ska du ha dropp och sånt? Oh, we got Some uh, oh, yeah, Some ladd. guy got IV och sånt. Here is his number och sånt. Oh <laughs> my god. Alltså, det, det var mer än öppet, de ville, det skulle ja. ta grejer. Shit. Lite som Pride, då yeah. de skrev i kontrakten de bara, vi testar INTE för anabola steroider. Yeah. Okay, blink, yeah. say no more. Men okay, så ta oss igenom matchen Ali, för att det, det, den här matchen. Alltså, jag tyckte det var mycket intressant, man sa i den som du gjorde som var nytt. Mm. och Man sa definitivt dina styrkor lysa igenom från tidigare mm. matcher också. Och du tar oss igenom första ronden till sista ronden. Jag kom ju ut i första ronden. Vi, vi trodde faktiskt han var sämre än vad han var. Alltså han bet inte på mina fintar så som jag trodde. Um, ja, detta är, ja, där är det första. Mm. Där. Så ja, om man spolar tillbaka lite där. Jag tror det är några sekunder där bakom. Jag, det första boxen jag träffar, när han lowkickar mig jag boxar mm. med höger. Jag bara ser hans öga stängas direkt. Alltså, mm. Så det hände efter typ tre sekunder. Där checkar jag hans spark. Men så börjar kommentatorn säga att ah, han fick in en jävla lowkick. Men det var inte så. Jag fick den riktigt clean. Tick. Mm. Uh, ja, du, du checkade sparken? Ja, jag yeah, checkade um, Vi behöver inte ta sekund för sekund, nej, men i nej. stora drag. Så vad, som egentligen, vad jag tyckte var i den här ronden, liksom, the story of ronden, liksom, var ju att du hamnade underst. Mm. Men du lyckades ändå göra jäkligt mycket från, från ryggen. Yeah. Så när du väl, när han väl går på nedtagningen, vad, är det, vad tänker du då? Uh, jag tänker att jag ska bara kasta ut subs. Mm. Alltså jag kommer bara kasta, kasta subs. Mm. Jag tänkte först, ska jag ställa mig upp? Alltså, men nej, jag behöver inte ställa mig upp. Alltså, jag vet, jag kan kasta subs mm. i tre ronder, inga problem, jag kommer inte bli trött. Så jag bara lägger under, kastar subs och han försvarar. Han, var ju väldigt, han sa till mig efter, han var väldigt medveten om att de ska komma. Mm. Och sen så börjar jag, från botten slå han, och armbågar han, så jag cuttar honom direkt från, efter någon minut från botten. Så jag är rätt glad över det. Jag så tror inte jag har sett armbåga så mycket någonsin. Nej, nej. Alltså det var mer armbågar än kön till Ullared på mellandagsrean. <laughs> ja verkligen. Ja men jag kastade verkligen ut en massa armbågar på honom från botten och försökte. Sen så tog jag väl en liten halvdålig risk. Som när runden tar slut så hamnar jag, jag nästan i mount. Men jag går ju upp på den hucken för att kunna gå mot hans rygg. Mm. Jag borde, men sen så var det inte mycket kvar. Men hade det varit några sekunder kvar så hade jag kommit upp på ryggen. Jag kan ju ställa mig upp så Jag försökte mm. inte ställa mig upp. Men det var bara för att taktiken är att eh, Akira sa, om det är där botten, bara gå på subs. För han kommer bli trött. Han blir mer mm. trött från topp än mig. Eh, så det var ju första ronden. Man har... sa ju verkligen det också. För jag tänkte, jag såg inga försök av dig att alltså försöka ställa dig upp. Mm. Jag kände, man såg verkligen att okay, här, rest, nu är strategin liksom skada så mycket som möjligt, mm. ta så lite skada som möjligt och eventuellt förhoppningsvis trötta ut honom. Med tanke på att han ändå alltså missar vikten, mm. vilket kan vara en stor nackdel för hans uthållighet. Mm. Verkligen. Uh, och sen Ja, han, är så, han var så fucking spänd alltså. Han var så mm. stark. Han var så stark. Du, du, du vet, när jag får in folk på de armbarsen. Den armbaren var tight. Mm. Jag gick till den om den och plattan var riktigt fucking tight. Mm. Men ändå, han kan bara muskla ut den. Sen när jag kommer ut till rondvillan, Akira bara, han är trött. Så okay, ja. Sen så, så säger jag, okay, jag till mig, kör röd. Och röd betyder... Yeah. Ja, Vi fick en liten sån moment när så så jag direkt, Ali bara sken upp. <laughs> <laughs> Podden heter Rondvilan. <laughs> <Just det. laughs> men, men, jag tänker såhär, alltså, hans frame för att vara 60 inch det är ju helt sjukt. Alltså, verkligen. Han var riktigt thick boy. Ja, verkligen. Men du ser väldigt oskad ut i ansiktet. Han fick han in någonting, några Rejäla träffade du kände av liksom? Han ja, ja, ja. Han, han fick, fick in. in. Armbåge eller var det mesta han Ja, nu får jag inte, säga det till folk så de får veta. Ja, mm. han fick in. Ja, han gjorde <laughs> ja, det. det. Okay. Alltså, för... Blödde du någonting under matchen? Ja, näsblod. Det var fick... näsblod ja. Näsblod. Jag såg inget katt ja. på dig. Men, jag, du, du har ju sett mig på det alltså, yeah. jag, jag kan skuggboxas och så får jag näsblod. Mm. Jag kan springa och jag får näsblod. Ja. Min näsa är, är så bold. fucking fucked alltså. mm. Så bara jag gör någonting så får jag näsblod. Mm. Mm. Har så du bränt du... den och så? Då? Har... Nej, jag har inte bränt den än. Mm. Jag borde nog göra det, för jag får näsblod hela jävla tiden. Ja, det är ja. Okej, så andra ronden. Mm. Så du kommer in, nu vet de du har liksom armbågat sönder den här snubben. När han har tagit ner dig och du ligger och liksom bara ground-and-poundar honom från botten. Vilket var riktigt fett att säga. Du fick det verkligen funka för att funka. Det är någonting man, man kan efterfråga ibland när någon ligger under oss och blir fasthållen. Varför slår de inte med? Varför armbågar de inte med? Gör någonting för att skapa luckor och så vidare. Men Nu kommer vi in i andra ronden. Innan jag vill bara fråga, vad, vad sades inför andra ronden? Mm. Uh, var det mycket som sades? Han, han sa vina? till mig att han är trött. Mm. Lyssna. Han säger alltid till mig, lyssna. Mm. Jag, jag jag lyssnar, jag på allt. Ja. Jag lyssnar alltid. Han tror inte att jag uh -huh. lyssnar. Yeah. Och sen bara, när jag skickar, röd, kör jag röd. Ta ner han. Mm. Sen bara okay. ner han. Mm. Ja. Ja, och det gjorde du verkligen. Du tog ju matchen till honom. Mm. Och när du väl fick ner honom, kände du då att liksom, det här är inga problem för mig? Det här kan jag liksom... Ja, mm. ja um, verkligen. Han hade ingenting att komma med där. Alltså, han är jiu-jitsu-fighter. My ass man. vad fan ska det mot? Alltså, du göra? Du kommer inte låsa ut mig från full guard botten. Mm. Jag kan låsa ut folk från fullgardbotten, men yeah. du kan, ingen kan låsa ut mig. Eller säkert någon, men yeah. de flesta jag möter kan inte låsa ut mig från botten. För att jag är så jävla medveten, jag rör mig bra på det. Yeah. Men jag fick mycket skit fortfarande från min ground pound. Akira snear på mig efter han bara, du måste komma upp mer. Ja, yeah, jag hörde det. Jag hörde han säga det många gånger. Men det kändes ändå som att du hade behärskar situationen. Det lät som att Akira ville att du skulle ta säkerhetslägen istället för att alltså, liksom sträcka dig framåt. Han vill att du ska posta upp ännu mer, yeah. så att du ska få ännu mer kraft. För det gjorde mm. jag bra mot brassen. Mm. Där postar jag upp bra och slår och han riktigt jävla bra. Yeah. Men här var det så fucking halt. Jag, vet inte, jag var lite osäker, jag var väl lite smått stressad av att han ska escapea. Det där därför jag inte var så passerad. Det är mycket enklare att göra från fullgard, mm. tycker jag och slå folk på det sättet. Men det var också lite blodigt och sånt. För man såg att det var liksom halt hela tiden yeah. och så fort du ställde dig upp så började han uppkicka yeah. och, Men du gjorde ju ändå mycket skada sen när du väl hamnade i garden. Yeah. och alltså Du avslutade ju ronden i princip med, med, på topp med mycket skada gjord redan. Mm, mm. Och sen så kommer du in i tredje ronden. Mm. Vad är, vad är, hur går tankarna då och vad fick du höra i Hörnan? I Rondvillan, I ja. ja, Jag kan berätta er på vad jag fick höra i Rondvillan. Yeah. <laughs> det var gå, gå ut, gör något sjukt. Han sa alltså, alltså, vad jag minns. Om jag minns rätt så mm. hörde jag gör flashiga grejer sen tar mm. Mm. Uh, och sen ta ner han. Det var ju typ det jag gjorde. Jag gjorde lite flashiga grejer mm. <laughs> och sen tog jag tar ner han. Yeah. Uh, och sen så bara, alltså, men jag var, jag tror alltså, jag, jag såg, när vi står där och domaren bara sätter hur många fingrar, jag bara, okej okay, han här är ändå typ slut. Mm. Alltså, bara, bara höja tempot en växel, mm. och Det är också alltså, det, alltså, jag har haft lite problem innan, som min kompis säger, mm. har sagt till mig, att jag måste vara mer aggressiv. Mm. Jag, för jag är väldigt metodisk av mig, jag är väldigt så mm. kalkylerad i sättet jag slåss. Och det, det tar ibland bort det där uh, från att jag, uh, Mm. Gör det där lilla extra. För att jag kan vinna på bara att bara vara teknisk mm. utan att rakt av knulla folk. Ja, mm. ja det låter ju mysigt. När domaren väl tog... Hans öga svullna ju. Mm. Och sen när han väl eh, räknade åt honom. Ja. Han, gav en, han höll ju för hans friska öga. Mm. Och så, så bad han honom att säga många fingrar. Mm. Och då misslyckades han några gånger. Ja, Men läkaren gick ändå fram till Tomas och sa Ja, han kan fightas. <laughs> jag var, mannen okej, okay. Alltså Det var helt, helt stängt. Ja. Jag har aldrig sett så, hur kan du låta någon gå ut på det, i det skicket? Ja, nej, det var bull alltså. Mm. Men det, han såg nog tre stycken Ali framför sig. Ja, verkligen. Men det är som man säger, du, du vill ju attackera han i mitten. Ja. Så då ser du tre stycken gå på han i mitten. Jag såg han ja. bara, free. Ja, alltså, det var så bisarrt. Mm. Men läkaren hade väl också, fått sina, han hade väl också oh. fått sina besked. <laughs> ja. att... Han bara skakade. Ja, ja, <laughs> <Ja>, <ja. laughs> <laughs> Läkare i vad? Alltså, <laughs> homeopati kanske? Han ja, har köpt ett sånt skåp hemma. Ja. Han kom dit med ett stetoskop mm. och bara ja, I am a doctor. <laughs> Men ja okej, okay, så ett tredje ronden nu. Och det var i tredje ronden du avslutade honom. Du fick ju till strypet till slut. Ja. Var det någonting du aktivt sökte? Var, dök det upp? Du bara, okej okay, tack, det här ja, tar jag. Alltså det, det, nej, det bara dök upp. för Jag, jag kommer till det tre kvarts mount där när vi väl hamnar på marken. Och det vet du, Johannes gillar den som fan. Vi har tränat den mycket. Ja. Hålla ner knät. Och sen så kommer jag upp i mount. Eller det Johannes ofta gör, han, han lyfter upp min arm där. Så jag lyfter upp den och sen så. Från Mount han bara ger mig i ryggen direkt. Alltså, mm. det var, jag, jag tror det var över. Men han, mannen som han höll den choken. Jag trodde, jag var så fucking död i mina armar. Jag bara trycker, trycker på mannen. Ska inte den här horan klappa någon mm. gång? Ja. <laughs> jag höll den hela tiden. Och sen eh, på något sjukt sätt så bara klappade han till slut. Ja, mm. ja det var ju ett försök. Du fick in rear naked Choken. Yeah. Och sen så han höll ut verkligen. Och sen efter det så anpassade de den på nytt. Yeah. Och då fick du till klappet till slut. Yeah. Mm. Ja. Jag vet inte han hör, Alltså jag hör han verkligen göra den där. Alltså, ja, ja. Han ja, Han ville verkligen inte. Lite jobbigt kanske också för egot när man är jitsu fighter och <laughs> så blir det utstript från ja. utlänningen. Hans alltså, ögonvitor där är ju typ. Ja. Det håller på att ploppa ut. Alltså, ja, det är det sjukaste. Ja. En riktigt jävla krigare. Det får man ge han honom. Alltså. Mm. Mm. Ja, mycket pambel. och Filip frågade mig faktiskt nu. Vi re recapade Strickland och Duplessis. Han bara, ja. hur, hur är nivån? I Abu Dhabi och alltså, i mm. Dubai. Alltså, hur håller de här galorna mm. för nivå? Eller vad för nivå håller de? Mm. Uh, and, och inte bara galorna, men också deras fighters. Mm. Precis, deras fighters. Och jag, jag sa ju det till honom för att alltså, du vet, jag kommenterar ju på amatör-VM. Mm. Och då, alltså, då ser man hur alltså, många arabländer som mm. börjar representeras. Mm. Och Då snackar jag inte om så. att den, Bahrain kommer in i buren och så är det fucking Ramzan Gitinov som står där för att han <laughs> yeah. får en lön. av yeah. alltså, du vet, Utan det är faktiskt arabiska namn. Yeah. Och, eh, det börjar bli sådana powerhouses lite överallt i Mellanöstern som har råd att flyga in folk. Så kvaliteten och nivån ökar i Mellanöstern. Mm. Är det någonting du kan känna igen alltså, i yeah. det? Ja, yeah. om alltså, man säga vad man vill om han är. Alltså han var, han var på riktigt, han är den bästa jag mött hittills. Mm. Mm. Eh, och för mig säger han och alla andra dessa i Sverige, alla jag har mött i Sverige på samma nivå, de är mm. skit. Alltså folk, folk kan inte kampsport. Jag vet inte. Folk bara, ja men, jag, jag, jag är ändå på sociala medier och kollar på Instagram. Jag tycker inte nivån är hög i Sverige. Jag vet kanske en tre, fyra pers som jag tycker är riktigt bra. Riktigt bra. Eh, och de flesta är i min klass, som är bra i Sverige. Eh, jag tycker, Ali Taleb, eh, Filipe Lima. Brandon, jag, eh, som just nu är riktigt fucking duktiga. Mm. Sen så finns det ju de som är UFC såklart. Guram, Khamzat och, Hamzat och eh, Jack Hermansson. Men alltså botten, de där botten 80% är riktigt bajs. Och, så att bajsa på dessa, här, ni är lika dåliga ni, ni i Sverige också. Mm. Så. Det är vad jag säger. Folk säger att du åker till Mellanöstern, du möter sämre motstånd. Du har så dålig Jag piskade alla här i, i Sverige är på ja, samma sätt. Har, har, har du hört ja. så, folk som snackar skit? Eller? Ja, såklart. Ja. Ah, det ska göra de, de där nere i Mellanöstern, de är inte lika duktiga. Ja, ja, ja. Men folk här har mm. så skit. Ja, så jag tycker det är samma nivå. Mm. Det, är, det är också en segway till Sofalfa. För va, nu är du mm. 5-0. Nu, nu kommer folk ha förväntningar på nästa motståndare. Mm. Och vad tänker du kring? Alltså dels ditt rekord och hur betydelsefull är den här nollan för dig? Och vad kommer att vänta härnäst för dig i så fall? Härnäst... Jag kanske möter den här juiceheaden. Han är 4-1. Vilken juicehead? Han här, kompis. Jag tror det var hans pappa först. Ja, jag tyckte du sa ja. det var hans pappa. Ja, alltså pappa är juice, fattar du? Jaha, hans dealer. Ja, för han har lärt han här juicea. Ah, Okej, okay, ja. fattar. För han okay. var ännu så det är sista bossen i juice Heads mm. Ja, det, i juiceheads nivå. Eh, okay, ja. <laughs> <laughs> så jag kanske möter honom. Han, han kommer ut med alla kaninerna. Mm. Ja. <laughs> alltså, så han var 4-1, så jag kanske tar han För det är ändå mm. en bra 5-0, 4-1, yeah. det går ändå. Mm. Uh, jag vill ju, mitt mål är bara att slåss för UAE Arabia bältet. Nu har ju min kompis Ali Talib internationella bältet. Så det hade varit fett om jag hade det arabiska bältet han har det internationella mm. bältet. Men det, är, det tar någon, någon snubbe som är duktig. Alltså. Mm. Men sen, sen också som jag skrev när det var någon, jag tror det var Kimura som frågade mig. Jag visste redan att jag är på den nivån där killar som tio matcher, så om du hämtar en snubbe mm. till mig med sju matcher, jag kommer vara över hans nivå. Så för mig kommer det alltid vara den. Jag, kommer, jag, jag, jag hoppas på att alltid ha ett steg före. Så när jag väl har tio matcher ska jag vara redo för dem och mer än så. Så jag kan piska de killarna på samma sätt som jag piskade så här. Jag tänker, ha organisationen, tar dem och signerar fler matchkontrakt eller är det mest bara en match per... En kontrakt? match har jag förstått det som, mm. att de inte gör längre fler okay. men de... Ja, Alltså direkt efter galan, vi vill ha det här ja. i mars. Vi vill att du ska komma direkt. Hur ofta Så. har de galor? Är det de fine? sa att de skulle ha tio stycken detta året. Så, men det är ju... Arabia eller alltså Nej, hela? Blanda, internationella? Blanda. Ja, okej, okay, fattar. Uh, Och då, för du sa att du vill ha, ha bältet i UAE Arabia, yeah. men är det uteslutet med internationella UAE? Nej, det är det inte. Uh, inte alls, men Ali har ju bältet där. Just det, ja. Men han fightas ju för... PSL? Hur yeah. blir det? Yeah, det, okay, det vi, vi, ja, De vet inte själva hur det okay, blir. Ingen vi, vet. Ja, fattar. So, Men målet är bältet? Du vill ha ett bälte i alla fall? Jag vill ha det. Jag bryr mig inte, det kan vara Rosengård, frontier open, yeah. bältet. Vad ge mig ett fucking Fett. Fett. Det är den där jag vill ha. Okej, så du möter sista bossen av juiceheads i nästa match. Är det i mars? Är det tänkt att det ska vara i mars faktiskt? Nej, nej jag kanske för mycket. Okej, backar bandet. Breaking news. Nej, det är inte spikat. Jag har tävlat jättemycket nu senaste tiden. Jag behöver lite tid att återhämta mig. Jag behöver också utveckla mina skills. Det är därför jag har övertagit. Jag har att jag har skillgapen med folk med mitt record. Jag vill kunna fortsätta hålla det så som alla andra. Folk som, vi alla här vet, det finns folk som har tävlat i tre år och har fem matcher. Jag har tävlat i ett år och typ två månader, jag har fem matcher. Mm. Så jag är aktiv, jag behöver inte egentligen stressa till en till match. Ja, ja. Men sen så finns det, jag har lite planer om hur jag ska kunna göra detta på heltid. och Det hade inte skadat att tävla väldigt snart igen för Nej. att kunna få igenom de planerna. Ja. Tänker om man ställer allt, eller jag brukar alltid ställa frågan om jag skriver artiklar så till fighter som har en bakgrund i och men Ska du inte satsa på marknaden där du kommer från också, mm. liksom, eller där dina föräldrar är ifrån? Mm. Sen är det alltid ganska svårt. Så att vadå? Hur ska man bara göra så Jag har föräldrar som är födda här. Jag kan göra mig ett namn här. Men jag tänker Libanon. Är det någonting du kan vinna på där, av att, bli stor, alltså att göra dig ett namn i Libanon? Ja, eller? ja det finns. Ja. Alltså, Libaneser är ändå väldigt... De är framåt. Alltså mm. de, de är på, på lite det här kapitalistiska tänkandet, mm. consumer culture. Alltså att vi, ja. vi, vi, köper det, vi köper grejer från dig, vi konsumerar. Mm. det finns ändå fast Fastän landet är i konkurs just nu så mm. finns det fortfarande folk med pengar så man kan ju mm. göra sig och skapa fans där för den delen också. Men mm. Alltså jag är så fucking bias med det där sociala medier. Jag vet mm. inte, någonting. Jag, kan, någonting jag kan, jag kan slåss. Mm. Mm. Jag kan inte mycket annat. Men det, alltså hellre det en tvärtom, för jag kan säga mycket i Sverige, Alltså från amatörnivå upp till proffs. Det är så många, du har så många som är på TikTok, Instagram mm. och gör sig ett namn. Mm. Men de glömmer vad som tog dem till dansen som man säger. Alltså mm. det, det är ju skillsen som kommer ta dig hela vägen. Och sen ska sociala medier vara en grej, en grej som du lägger på. Mm. Det kan man göra. Alltså, fan, det, det är inga konstigheter. Din, din fighting och ditt sätt att fightas talar ju för sig självt. Mm. Så det, det, kommer ju göras, alltså, det kommer ju snackas så, som det är om mm. din fighting. Sen kommer du alltså, enkelt, när du bara lägger upp lite mer på sociala medier, och så, så tar det fart. Ja, mm. ja, men... Någonting jag lärde mig i skolan var faktiskt, man har ofta att höra att det är att en bra produkt säljer sig själv. Mm. Men det är inte riktigt så. Du måste fortfarande, Jag har en bra produkt, mm. men jag vet, jag, har inte, jag vet inte hur jag ska sälja den. Uh, jag måste bli bättre för att sälja min produkt, för den är fucking guld. Mm. Uh, jag har ju ingen tråkig stil att kolla på. För den, så det är bara att jag måste gå och lära mig att få ut detta i sociala medier. Jag, kanske måste, så jag är lite lat när det kommer till det faktiskt. Mm. Men ja, som du säger, jag är hellre bra på att slåss och dålig på TikTok än bra på TikTok och dålig på att slåss. <laughs> yeah. Alltså det jag jag också om att det är många som kanske är amatörer, får 3-0, alltså, och så börjar man prata om ett record som amatör. Jag, jag avskyr det, jag klarar inte av det. Alltså, jag, jag tycker verkligen, som proffs absolut, som när det blir 5-0, ja. det är stort. Men om du hade varit 2-0 som amatör. Vi Alla vet vem du pratar om också. Ja, ja. <laughs> <laughs> exakt vilken och jag vet Men, exakt. Vad tycker du om sådant? Alltså, vad tycker du rent det där fenomenet, att man pratar om amatörrekord? Vad tycker du om det? Alltså, om det hade varit mellan maj och maj. Mm. Me, me, när jag snackar med mig själv, om jag ställer mig den själv frågan Så säger jag, mannen, har du hamnat? Alltså det är riktigt jävla wack mm. du, du kör amatör mm. du, kör, du går in, skriker Ugh! Och så har du fucking benskydd på dig Och dina handskar är så här stora Och du typ så brottar ner en snubbe, drar en liten halv naked choke Det är wack Det är riktigt wack, so, wack. Men om du frågar, gjorde you du you, alltså vad ska jag göra? Du mm. säljer, du tjänar pengar. Man. Wow. Mm. Riktigt fucking bra. Grattis. Yeah. Alltså jag önskar jag kunde göra det du gjorde. Mm. Jag önskar jag kunde göra det du gjorde. Plus att vara lika duktig som mig. Mm. Men man kan inte få allt i världen. Mm. Så det, det är ju amatör, så det finns ju mycket att säga om det. Och sen de, vissa amatörer alltså kanske blir proffs och kan bibehålla det samtidigt. Mm. Men som, som proffs så har du obesegrad. Mm. Hur viktigt är det för dig att vara obesegrad? Det är viktigt för mig. Jag vet inte. Jag, jag, ska, jag tänker inte nödvändigt. Jo, när jag lade där under i första ronden inte slut, jag bara, ska jag bli 4-1 nu? Mm. Det var en motivation. Fuck, jag, vill inte, jag, jag, har, jag vill inte förlora. För jag älskar att vinna så fucking mycket. Jag, jag, har, förlorat riktigt, jag har förlorat riktigt mycket i mina dagar. Jag, min amatörrekord är 2-4. Jag har fyra förluster, två vinster i med mamma. Jag vill förbli obesegrad, men det är nog inte nödvändigtvis obesegrad. Jag vill förbli och inte förlora. Det är det jag vill. Jag bryr mig inte om nollan. Jag vill bara inte förlora. Så det har ju det ger mig jättemycket motivation. Men att det står en nolla eller en etta, det kliar inte med pungkulan någonstans. Mm. Men så när du säger att du vill inte förlora och du bryr dig inte om nollan, men du vill inte förlora. Mm. För att, jag kan ändå, om man läser mellan raderna, fatta vad du menar. Men kan du utveckla det lite? För att det man kan nog snacka ibland med fighters och så, så säger de att jag förlorar hellre en match där jag gav allt än vinner en match som inte gav mig någonting. Mm, nej. Nej. Nej jag, vad? Jag, jag, nej till att eh, jag, jag vinner hellre en, match, en tråkig match. Eh, eller nej, jag förlorar hellre en tråkig match. Nej, du nej, förlorar, förlorar hellre en, en match där du gav en, all en, allt. Ja, yeah. yeah. än att vinna en yeah. tråkig Nej, jag vill bara vinna. Yeah. Det är det enda som betyder något för mig. Attra. Jag bryr mig inte hur, jag vill bara vinna. Mm. Jag kommer göra allt som behövs för att vinna. Jag kan, om det nu är så jag måste ligga i tre, tre ronder på där jag inte slår ett enda slag, jag kommer göra det. Mm. För folk kommer, om matchen på, folk kommer glömma. Mm. Folk kommer gå in och kolla. Folk kommer gå in och kolla, du mm. vann. Du mm. vann. Det är det enda som betyder något, mm. att du vinner. Nu har jag ju turen att jag inte slåss på det sättet, men jag vill bara vinna. Det är det enda jag vill. Det är ett record. Liksom ja. Hade du varit 10-0 men bara gått på de minsta galna i Scandinavien, ja. det är inte lika mycket som att ha kanske 4-1 och gått i stora galor. Så är ja, det. Så jag klar. tänker att du ändå gått redan ut på de största galna i Sverige, ja. eh, nu har du varit utomlands. Tror ser du dig komma tillbaka inom en snar framtid till ja. Superior Champions, de galna du har gått Aldrig. på tidigare? Jag tror inte det. Jag har fått erbjudande eh, från dessa galna. Och det är, inte, det är inte att jag inte gillar arrangörerna ja. eller någonting, eller att det inte finns bra matcher att hämta här, men det finns troligtvis, det är ju om jag går dit och jag förlorar tre matcher idag, då har jag inget val än att komma hit. Men så länge det finns möjligheterna där är det så mycket bättre på alla sätt. Inte, inte bara i EU, alltså, jag går hellre slåss i Cage Wars jag går hellre slåss någon annanstans. Mm. Brave, vart som helst. Det finns ingen anledning att komma till Sverige där de för det första tar hälften skatt och två, alltså, de, jag fattar inte. För folk, många promoters blir sura. Och fighters för att, de, för att fighters klagar på pay. Och säger, eller de blir sura på Sverige för att ah, ni supportar inte våra fighters. Men promoters, pay inte fighters. Alltså, du, du får inte betalt. Du, du, alltså inte bokstavligen, utan det är, det är inte tillräckligt för vad ni gör, menar du? Ja, ja det är inte tillräckligt för någonting. Mm. Jag går dit du får två, tre lax efter skatt. Man, jag har payat så mycket på, att, på mat och mina tränare, smart mm där. Alltså, det, så det är inte, det är inte lönt. Ja. Men om du måste bygga upp där så som jag gjorde mina fyra första matcher, då får du ju ta det. Men du ska alltid se vilket bättre alternativ har jag. Finns det bättre alternativ, gå dit. Du, du kan ge mig en match, titelmatch på FCR. Du kommer omöjligt kunna betala mig lika mycket som jag får där nere. Så, och det är en price fighting. Säg då till exempel, okej okay, säg att du har fightats nu i UAE några, några gånger, några matcher, mm. och sen nu, har du, nu är du så pass värdefull att pengarna smakar bra i Sverige också. Är det ett alternativ då? Ja. Då, det är allt det handlar om är, var får jag mer publicitet? Och är den här publiciteten, vi ser nu, jag får hundra personer som kollar på mig i Sverige. Eller hundra följare, för mm. det är det det handlar om egentligen, följare. Mm. Jag får hundra följare för att slåss i Sverige, men jag får bara 1000 kronor. Där det, får jag 2000 kronor, men jag får noll personer som kollar på mig. Ja, men då är det kanske mer värt att vara här och få de hundra personerna och 1000 kronor för de 100 personerna är mer värd än 1000 kronor. Så man får ju räkna på det sättet. Mm. Man måste maximera sin, sin... Och sen börjar motståndaren. Hur mycket ska jag få för den motståndaren? Eller hur många matcher har han gått? Är det bra matcher för mig just nu i min karriär? Är detta matchen innan UFC? Har jag fått något snack? Alltså Det är många faktorer som spelar roll. Mm. Så jag kommer inte bara ta en match för att ta en match. För att I'm not done, sen är det också lätt att fasta i det som du sa själv att det handlar om pengar. Alltså, yeah. Man vill ju liksom tjäna redan nu och såklart mm. helt exponentiellt bara att tjäna mer yeah. pengar. För att Man kan ju få bra erbjudanden. Du tjänar lite mindre men vi kommer att sätta det liksom på huvudkortet. Du mm. får exponering och så. frågan... Exactly. Sen är frågan, hur mycket pengar ger det i längden ändå? Alltså mm. Det finns ju ändå en... Mm. Ja, men såklart en, en trappa. Så, ja, en trappa. och i Sverige... Ja, men så här många kollar på MA i Sverige, men sen kan du komma ut och då blir det liksom exponentiellt mycket mer. Mm. Om du skulle få en chans, vi säger men PFL eller liknande. Då är det ett steg bara. Cage Warriors. Det var ju ändå liksom för några år sedan. Var det ändå där man skulle till mm. för att komma till UFC. Vad har hänt Vad tycker du Cage Warriors status är om man jämför med UA Warriors och andra? Uh, Cage Warriors är... Det är väl typ... Uh, FCR på steorider i mm. Storbritannien. Mm. För britterna, hade jag sagt. Uh, den är FCR i Storbritannien. Det är, det är för britternas sätt att komma till UFC. Mm. Vi har FCR, för om du bara vill stanna i Sverige eller Skandinavien, så är FCR stället för att sedan komma till UFC. Uh, det är inte dåligt. Jag har dock sett deras Bantamviks och han var bajs. Så det hade jag inte klagat på, Bantamviks titelmatch där. Men jag har också sett att där 66 kilos killar är sjuka. Men det där 61 kilos killar var inte så duktiga. Vad ser du spår där också? När du säger med, med FCR till exempel. För jag tänker också. Alltså, på ett sätt är jag, jag kommer alltid vara på fighterns sida. Mm. Och sen kan jag också säga ibland, för att man kan höra om, om vissa galor i Sverige. Jag kan snacka om att säga, låt oss bygga upp dig. Låt oss bygga upp dig och, och ge dig de förutsättningarna. För att vi var inne på Cage Warriors till exempel. Cage mm. Warriors var ju en gång i tiden så var de också små. Mm. Men de fostrade många som vi sett i UFC. Många som har haft bälte runt median i UFC. Mm. Alltså Bisping, Conor såklart. Alltså, jättemånga i UFC. Nu kommer jag bara på dem på rak arm. Mm. Men vad, vad, vad tänker du kring det? Finns det ett värde i det också? Uh, jag har ju förstått att uh, det är liksom... Uh, nej, inte i Nej, nej. Jätte, Jörgens Zlatko, riktigt fina människor. Men alltså, jag kan säga det rakt ut, för jag, jag har inga problem med er, och det vet de själva, och de har inga problem med mig. Men de vill göra mig en snubbe som har, vad var det, typ 17 matcher. Och betalar mig 8000 kronor. Mm. Och bara, nej, nej. Ja, det är också det, jag pratar mycket om pengar just nu. För det är, det, det är mitt tillvägagångssätt för att kunna göra det jag älskar mest i hela världen, och träna på heltid. Det är därför det just nu... För dessa, för jag, är en sån, jag slösar inte jättemycket pengar. Och för mig spelar 5000 kronor väldigt stor roll till att kunna träna på heltid eller inte kunna träna på heltid. Ja. Det är därför jag, det är en så stor faktor. Eh, eh, så jag, för jag är så nära att kunna göra detta. På heltid. Detta är alltid jag, har aldrig, jag har velat göra sen jag var liten. Bara träna. Ing, alltså, ingenting jag älskar mer än att vara på mattan och träna hela fucking tiden. Det är det enda, folk förstår inte. Det är som första gången man ser en brud och du bara faller för henne direkt. Det är den kärleken jag har för kampsport. Och jag har haft den sedan jag började. Det är därför jag måste kunna göra detta. För att sedan kunna... Puff, ja. Och folk måste förstå att det är en sån sport som är, den tar mycket mer från dig än till exempel fotboll och andra bollsporter. Och du är pensionär när du är 37 kanske. Alltså du har kanske tio år på dig kanske tjäna stora pengar. Ja. Så man måste maximera varje år. Så är det. Ja. Varför flytta Hamza till Abu Dhabi? Mm. Eller vad han nu var ja, ja, Abu Dhabi. Dubai, ja, Abu Dhabi. Ja, mm. Det är inte att han inte älskar sitt sin, sin gym. Mm. Han vill bara maximera sin karriär. Alltså det är ju allting. Det är det jag pluggar. Jag pluggar på hur... Man på, hör det. Man ja, hör för det för jag om risk och avkastning. Ja. Hur mycket kan jag... Mm. Alltså du vet, du går en kurva. <laughs> mm. uh, så jag måste bara diversifiera portföljen på hur ska jag kunna Sånt. göra det och det och det. I mina skills så är min träning också. Så. Mm, och det är också det, ibland kommer det, det är väl samma som boxning, att man inte alltså, han är rädd för honom, han vill inte möta honom. Allt handlar om pengar. Så fort du kommer in en shaky boxningsvärld nu, alla möter alla, yeah. inga problem. Och det är samma för dig. Du, du är inte rädd för någon. För att, då, du gör detta varje dag. Det finns yeah. ingen liksom, som är rädd för någon på det viset. utan mm. Det är ju verkligen bara, ja, men för rätt summa pengar kan jag ta den risken. Yeah. Det är ju som ett företag. Exakt. Um. Så, ska du sätta mig mot Petian Okej, då är risken riktig bull, riktig sjuk risk. Men hur mycket måste man ha i avkastning för den? Får man kolla på vad är standardavvikelsen för den? Och, vad är förväntad avkastning. Jag får gåshud där. Alltså. Ja, alltså, Filip och siffror mannen. Vi får prata om något annat. Jag kommer välta. Alltså. Jasbeck, vi ställde frågan för att vi, vi sa ju på vår Instagram att det, du var vår första gäst ja. och så var vi nyfikna på om det är någon som ja. har någon särskild fråga. Ja. Och, eh, vi har fått in lite frågor och eh, jag tänkte vi börjar med, det är folk som är nyfikna på, jag tänkte vi håller det anonymt. Eh, hur en träningsvecka ser ut för dig? En träningsvecka, alltså jag pluggar ju så det kan ju se lite olika ut. Men eh, jag hade väl sagt en optimal träningsvecka så börjar jag och nu har jag hört detta, för jag har varit sån. Jag har lyssnat riktigt mycket podcast och sen så hör man fucking John Jones säga I train Monday, Tuesday, Thursday three times a day. Ingen vecka ser ut som någon annan för mig. Jag, jag tränar ofta på hur jag känner. Är jag sliter någon vecka, men jag kan bara ta en allmän träningsvecka. Då, eh, kan jag, jag gillar måndagar på morgonen hos oss eh, på Redline. Klockan, nu har vi bytt till klockan nio. Eh, då kör vi grappling, sen på kvällen brottas jag. Sen eh, brukar det egentligen vara sparring på morgonen på tisdagar, stående sparring. Men jag har inte så mycket för sparring. Jag sparar inte alls så jätteofta okay. i vissa perioder. Men oftast så kan det gå en månad, jag sparar kanske en gång, stående sparring. Eh, så jag brukar skippa den. Kan få lite motivering där bara? Eh, ja, jag får lite... Jag, kan, ibland, jag har haft perioder jag har haft det i huvudet från sparring. Mm. Det har ju också varit en grej. Och två jag känner inte att jag behöver det. Alltså, jag kan slåss. Jag kan slåss mm. riktigt jävla bra. Och jag blir inte rädd under press. det kan boxa mig, jag kommer inte få panik. Mm. Jag bara känner att jag får inte ut så mycket nytta. För jag blir så sliten som fan. Skaderisken. Så många anledningar, jag vet inte. Jag, bara, jag är inte en sparringkille, mm. inte jättemycket. Det, det är något jag, jag kan tycka är väldigt underskattat. Att, alltså, nu har du ju tränat så länge. du har, har sparrat oändligt många ronder. Och du känner ju dig själv. Du vet ju vad du behöver för att prestera. Jag kan, jag kan tycka att det, det, det är underskattat att faktiskt acceptera när man... När, vad ska man säga? Hur, eh, sunk cast, eller vad man ska säga. Yeah. Det, när det, när, sparras jag för mycket nu? Sparras jag bara för att det är sparring? Mm. Eller behöver jag sparringen? Mm. För att just att hålla sig hel. Som du säger, sparringen är ju verkligen... Alltså nu simulerar vi match kanske. Mm. Om det är inför match. Och då kommer det vara störst risk för skada och slitage och allt det här. Men så som det du beskriver låter ju också som ett sätt att vara långvarig i sporten. Så du kan faktiskt ta dig till buren. Mm. Vilket är ju jättevärdefullt. Och jag kan tycka det är underskattat just det här med att planera kring hållbarheten mm. i kroppen. Jag hade ju en period där jag hade tre frakturer och en axel som hoppade av på ett år. På ett nej. år. Alltså jag tränade som fucking idiot. Alltså då, då tränade jag tolv pass i veckan. Alltså jag bara maxade. Mm. Ingen matt och ingenting. Jag bara maxade hela tiden. Jag var bara skadad. Alltså konstant, konstant skadad. Så nej. Men ja, då... Då ska vi gå tillbaka till mm. schemat, mm. just det. Mm. Så jag inte glömmer det. Så ja, sen hur, många hur många pass får du in i veckan? Alltså, om du fight camp 12. 12 pass ja. Fight mm. camp 12. Icke fight camp 6. Det är, det är bättre mm. än att jag ska berätta varenda pass jag gör. Mm, ja, men ja. sex på. Jag tänker ja. och axeln, hur har den, har den stannat? Den ja, det, det var bara som one time thing. Det var Akira mm. som skulle visa en teknik. Och mm. alla som har tränat med Akira vet mm. exakt hur Akira blir. Nu har han blivit mycket bättre. Innan han var han fucking galen när han skulle visa teknik. Ingen ville hålla. Visa på visa Han visade bara, visade bara, knäckte alla. Mm. Den är bull när Akira säger så. Okej, okay, så nästa grej, alla bara kollar på varandra. Han bara... Folk börjar svettas. Yeah. Men nu har han blivit mycket bättre är det här älskar Det skadar inte mig längre. Det var bara en gångs grej. Ja. Ja. Så ja, Det är så jag tränar. Och mycket grappling. Nu senaste tiden har det inte varit så jättemycket grappling, men jag har grapplat jättemycket. Det är min kärlek. Och mycket, ja. Vad är din bas? Liksom? Vad är det du kommer från? Absolut först? Det, det är MMA. Alltså MMA. Jag började på Frontier. Ali okay. vet ju att vi var en väldigt Grappling-tung mm. klubb. Mm. Om man säger mm. så. Men det var en det var det mm. ja. Ja. Vi, vi hade också en fråga vad, vad, vad planen är. går några matcher på UAE, sen UFC eller slåss i Sverige? Vi har ju basically fått svar ja. på det, ja. mer eller mindre. Eh, en annan fråga då. Vad är det bästa med att träna i Malmö? Det är folket. Alltså, folk är bara så Malmö, det är en farlig stad. Malmö är riktigt fet stad. Och vi har Redline Training Center där. Vi har Akira Khorasani som huvudtränare. jag har Johannes och Carlos Zuniga det är det bästa med att träna i Malmö. Mina tränare, mina träningskamrater, mina kompisar. Alltså, ja. Och sen vår lokal. Har du det nya Redline-lokalen någonsin? Det blir inför the grand opening. Vi har inte haft grand opening ännu, men ja, uh, yeah, 100%. procent. Det är det enda han pratar om. Så att, ja. Ja, ja, har du varit där? Nej, ja, jag ska dit. Det ser jävligt fett ut. Och SM ja, snart, det här blir kul. Ja, så. Det är skit Skitbra träning. Riktig MMA-träning om man säger så. Ja, mm. yeah. det är ett bra svar. Och en annan fråga här. Hur hade du vunnit över Liam Pitts? Jag tror frågan handlar mer om mm. hur besegrar man Liam Pitts? För Liam Pitts är ju obesegrad just nu som amatör. Och jag, jag, jag tror frågan handlar om hur besegrar man någon som Liam Pitts? Jag är ingen Lian Pitts hatare. För det där låter som Jag vet inte om han är det. Men om jag nu hade mött Lian Pitts mm. så hade jag. Han har väldigt long stance. Det går low-kicka. Ja. Han, eh, han gillar ju brottas. Men han. Jag vet inte vad jag säger. Så tror jag att jag hade kunnat ta ner han. Och sen så på marken så. För han hade rätt, han rätt så tung från topp. Jag har, sett, alltså jag har bara sett små klipp, jag har mm. sett en hel match. bara sett små klipp, så väggarna var rätt så tung från topp. Jag hade kunnat lägga mig på rygg och eh, antingen flippa han eller försöka gå på något lås från botten. Eh, han har rätt så fin gard, boxningsgard mm. hade jag sagt. Han är rätt så tajt med sina händer eh, och han är lång så försöka finta ut, låta han komma in och sen kommer jag köra nummer ett och nummer tre mot han för han är rätt så lång. Så att han sträcker sina armar och sen går över, så han slag. Mm. det är några tillvägagångssätt jag hade köpt. Du behöver inte få äh, svara, men här har det gått snabbt? Han är ju amatör, mm, du är proffs, ja, så det är ja, ju såklart det, olika nivåer. Det, det, men... alltså, det är en jag, jag är vuxen man. Han, ja. Alltså han är ju fortfarande, inte att han är pojke så som person, det vet jag inte. Ja, man är ung. Yeah. Ja, han kan ju en albiproffs, kan han gå upp en vet inte. Yeah. Det känns lite yeah. som att han har ändå att han kan få upp yeah, en frame Ja, han, han kan få, han är... få upp vikt. Så han, jag tror inte han, han må vara säkert stark om han säger, men jag tror inte han har den manstyrkan. Jag hade nog kunnat, eh, en minut och 40 sekunder här jag nog sagt. Jag hade tagit ner han han hade försökt ställa sig upp som brottare, gå upp på alla fyra och så hade det gått på hans rygg och tagit den därifrån och alltså sen reney choke men det är specifikt 1,40, ja. men kanske om fem år när han har verkligen fått till ett bra rekord du har varit utomlands, ja. kan ni kan sammanstråla på UFC? Nej, jag hoppas, jag inte, hoppas jag inte. Han är från Sverige. Jag vill att han ska ja. lyckas så han kan komma ut, så vi alla kan räppa Sverige. Ja, det sant. Men om det nu blir att jag är nummer ett och han är nummer två, ja men dör En helsvensk titel, det varit historien? Ja, det hade mm. verkligen varit okay. Ja, verkligen. Det är grymt alltså. Men, uh, ja. Ja, vi, Innan vi börjar avrunda, Jasbeck mm. för, för Jag gillar det du säger också. just här, det, är ändå, det är ändå Sverige mot resten av världen. Mm. Inom Sverige så är det liksom... Oh, fan, är det, behövs det som möts man ändå. Mm. Liksom. Mm. Men uh, har, du sa innan du, du har koll på några fighters i Sverige mm. som du tyckte var bra. Mm. Du sa Filippa Lima. Mm. Uh, du mm. och... Taleb. Och vem sa du? Brandon. Alltså, tycker jag. Men här, Lima och Brandon, jag hade egentligen inte kunnat kalla dem svenskar. För de var duktiga innan de kom till Sverige. Mm. Alltså, jag och Taleb är en produkt av Sverige. Mm. Jag fattar de, vad du menar. Dessa mm. här grabbarna var en bra yeah. när de kom hit. Alltså. Yes. Men, Vi behöver inte fläkta SD-eldarna, men <laughs> ja, jag fattar vad du menar. <laughs> Jesus Christ. <laughs> okay. ja, men, så Planerna framöver? <laughs> <ser ett> <laughs> Planerna framöver, Jasbeck du, du kanske sa lite mycket innan, eventuellt. Men om du fick bestämma? Om jag fick bestämma? Jag tävlar ja. i mars, jag slutar med skolan, jag reser till Thailand i en månad, fixar min fucking clinch, för den behöver fixas, jag sner själv över den. Jag kommer tillbaka, Fightas i augusti. Tund. UFC 2025. UFC 2025. Ja. Så innan årets slut så har du 7-0 i record? Uh, Eller vill ja, du gå um, en match till nej, efter augusti det, kanske? kanske? Ja, det kommer säkert bli tre matcher till detta mm. året. Jag så. hade tur, jag gick tidigt i januari. Så. Mm. Ja, och Mars är inte så långt bort heller, så du kan ju bibehålla momentum. Är du skadefri nu? Känner du det ja, här är det. helt skadefri. Älsk. Jag är bara tjock. Ja, i det här sällskapet. Ja, jag kan säga så här, jag, jag vägde in 61,6 på på kvällen. Jag vägde 72. OP, det var mycket vätskeersättning. I'm a fat boy. Ja. Alltså, det vet fan mannen, du har sixpack året oh, om. Jag tänkte bara en fråga jag kommer att ställa till varje gäst Det är vilken att man då utövar. Du är MMA så då tänker jag, vem är världens bästa MMA-fighter någonsin? någonsin? Det är Gasp. GSP. Det är så? Ja, GSP. Mm. Varför? För han är så fucking komplett alltså man, Han är så jävla smart. Så smart snubbe. Han gör allt som han behöver göra just då. Han är så bestämd och han är så målmedveten. Mm. Uh, han kan vinna över varenda stil. Man hade kunnat, alltså jag hade velat säga Jones, men Jones mm. är juicehead. Det är där. vi har Jones-båten här, så vill du komma eller bara in? Liksom. Ja, alltså du, jag är, ja. alltså om, inte det, om inte det är juicehead, det är Jones är nummer är mm. ett. By far, mm. alltså det går inte klar, han är komplett Nej. för hans, hans fysiska attribut Plus allt det GSP har, plus fysiska attributer. Yeah. Den är fucked yeah. up. Det är fusk. Men det är ett starkt motargument ju. Yeah. Mm. Yeah. Men GSP är ju... Jag vet inte hur man skulle klara honom. För jag ser mm, inte nej. någon svaghet i honom. Yeah. Alltså, när han kommer tillbaka mot bisping också. Och så man bara... Mm. Bro, Den här snubben har inte ens missat en dag på gymmet. Yeah. Wheel-kicken. Alltså, yeah. Från att ha gått från att bara jabbat superman-punch till low-kick och double yeah. är Helt plötsligt wheel folk. Alltså, mm. Sjukt att det är åtta år sedan och fortfarande den det ibland. Kommer han köra på nästa år? Alltså yeah. Det är fortfarande lite så yeah. halvöppet. Gött. Då så. Men Filip, har du något mer? Nej. Nej. Jag fick mitt svar om att GSP är mm. bäst någonsin. Yeah. Like ja. och, tack för att du tog dig tiden. Tack för vi hoppas komma. vi kan få tillbaka dig efter nästa match. Yeah. Mm. Super. Och där ska vi, nästa gång kanske jag kommer så ska vi ha en överraskning till tittarna. Ja, yeah. halloween Det kul. kanske. Yeah. Mm. Mm. Lite maskerad mm. yeah. mm. mm. Tungt. Alright, yes. då tackar vi för oss. Yes. Tack så mycket. Ciao. Ciao. Sunder. Don't let him bully you, son! You give me five minutes of help! Last time you got too comfortable, so you gotta stop. We having fun? Having a blast, yeah? Alright. you're looking good.